The Game Store nu, och då har den gjort förut i alla fall, så att jag antar det. Ja, det funkar, tror jag. Jag var tvungen att gå in i Windows, öppna mapp eller vad säger, en ini-fil som heter Wire Help Service och starta den själv. Fuck, är det för jävla skitsnack? Ja, Windows X. Jag håller upp, det står i alla fall preparing for starting the game. Man har Netgraph 3, så är det inte ja, men jag... Netgraph 3 kan jag inte ha, antar jag. Inga bytes, inga RIS bytes. Han bara scrollar alltså. Höja ljudet på Mambo bara. Negative. What should I be? Nej. Ja, det blev inget, ingen panik.
in. Shit, min mus laggar. Jag pikar av, chilla bara till jag korsat. Jag runker på sin alltså, ja. Eller nere. En deffar. Han är inte ens deffad. Man fattar inget. Jag sa att jag höll radio att du skulle chilla i T-kors på min fax, mannen. Jag försökte säga en ramp, jag fattar inte. Tre där. Kan du komma in och planta eller? Det är fritt här inne. En till där, under till. Säg att till att börja med säga att han är där liksom. Han kan väl ha gått ner. Han dör där. Fejka någon och gå ner. Alla, vi går ner. Kom igen. Öppna dörren ner. Långa. Du är lite stressad där alltså. Ja, vi hade ju hela. Ja, men jag hade hela inne. Ja, men det är då vi ska stå och chilla, för då måste de hagga på oss. Nej, snacka nu. Ner. Under höger, eller vänster.